Hjärnorna bakom Emit-gänget samlade på ovanvåningen på postens hus här. Ni är inte själva med på de här små workshopsen? Jo då, jag har varit på en del, men man hinner inte springa på allt för det är så mycket annat som ska fixas också. Nej, man måste tänka på kvaliteten så att säga. Det gäller ju att inte dra ner snittet för mycket. Har du sålt några arbetshandskar idag? Nej, det har jag inte. Inte här i alla fall. Men jag har varit på sessioner och sen har jag och faktiskt haft en egen session om tillväxt. Så att det var kanonbra. Någon stororder på patroner kanske? Ja, det är faktiskt uppköpt idag av patroner.se. Jag har lagt ett bud under dagen här. De är här på Emit. Jag hoppas att det kan gå igenom. På, ja, Ola, ja. 750 spänn. Ja, och så två luncher på det. Plus att de bjuder på efterfesten, eller? Ja, han är faktiskt jävligt trist. Jag tror att det blir rätt trist efterfest. Alltså. Jag tror inte det är ingen rockstar i Ola riktigt. Säg inte Danny på väg att ta din plats. Jag tror det blir bäst för alla att han inte kör. Men vi hoppas på att det kan gå in i alla fall. Det blir väl lite... ja. Det finns lite konkurrensklausuler och sådär. Om vi ska vara en smula allvarliga. Vad är tanken med Emit? Varför grundar ni Emit? Ja, vi tycker att det fanns ju ett behov. Ja, det saknas en naturlig mötesplats som är bara opretentiös. Och som, man bara, som en stor middag bara. En stor middagsbjudning där man bjuder på kunskap och bara sitter och snackar. Ja, och så något mellanting kring de här konferenserna som är mer inspirations, där det är större talare, där man sitter och blir inspirerad och lite matad. Här är det lite mer kavla upp ärmarna och diskutera vardagliga utmaningar. Vi sa väl det att här är ju där man har möjlighet att grotta ner sig också. Mm. Så att, ja, men utgångspunkten var ju ändå att när vi träffades första gången att vi konstaterade att vi har samma problematik, vi har samma frågeställningar, vi brottas med samma liksom utmaningar och alla känner sig kanske lite ensamma i sin egen arbetsplats, men här plötsligt så när vi fyra kunde sitta och snacka så kände jag att fan, här fanns ju någonting. Skulle vi kunna göra det här för 40 eller för 150 pers? Precis, och det är ju så här, om man tänker, det här är ju egentligen fjärde Emit kan man ju säga, för att det första då var väl kanske när vi fyra samlades liksom, och diskuterade e-handel. Ja, på en egen konferens. Ja, nej, men på en lunch liksom, och så bara, okej, det här är superintressant, låt oss träffas igen och ta med några fler. Och sanningen var ju att den Emit höll vi på en annan konferens. Ja, men precis, det var ju på en annan konferens, men där var det liksom en... Det var som en pop-up-konferens. Ja. Men att det har sen kunnat hålla det konceptet egentligen för att... från att vi förra våren var kanske var då 70-80 personer någonting. I höstas så var vi mot 150 och nu är vi 250. Och tycker att vi ändå lyckats hålla de här diskussionerna på... Ja, och liksom fortfarande känns det som att man är på en middag med vänner i de här rummen och kan dela med sig. Sen är frågan hur stort det kan bli kanske, men jag har tagit med det liksom från oss fyra personer, den diskussion vi hade där som var öppenhjärtig och ärlig. Och nu är vi 250 och har samma öppenhjärtiga och ärliga diskussion idag. Det är en konferens som är väldigt generös med tanke på att man får ut väldigt mycket som en liten e-handlare av den. Utan att den överhuvudtaget kostar någonting för oss i alla fall. Den kostar kanske desto mer för sponsorerna däremot. Så att, men, Det finns ju ett syfte med det också, att e-handlarbiljetterna är just gratis. För att som till exempel liten e-handlare så kanske man är så illa tvungen att välja bort de här konferenserna som kanske ger en så himla mycket. Och saken är, på Emit så är ju inte pengar egentligen valutan utan det är kunskapen. Mm. Så att oavsett om du är du liten e-handlare men du har inte pengar men du kanske sitter på kopierar så mycket kunskap, då får du komma hit och bjuda på det istället. Mm. Ja. Väldigt bra initiativ av er. Tack så mycket. Tack. Tack för att du kom.